Det som jag ska gå igenom idag handlar om eh, algebraiska uttryck. Uttryck med parenteser. Okej. Okay. Till exempel jag har X plus 2 X plus Y om jag har plus före, den påverkar ingenting. Ni kan bara ta bort eh, parentesen. Så det här blir x plus 2x plus i. Så har vi 3x plus i. Fråga. Vilken sida är det? Amat kan berita senarai. Yes. Beberapa, sidan Sida 123. Ala fatar dan har? first sampel. Say, om ninte ni fatar. for saya, 1, Jag ska ta. Ja, om det är om det är parentes, och det är plus före parentesen, det påverkar inte någonting. Ni kan bara ta bort parentesen. Okay? Som jag gör det här. Jag har bara tagit bort parentesen. Och det hjälper, och sen kan jag förenkla. Alla fattar? Det Dalam antara So, till example. Ha, ja, yang sekali example. Eh, tri o. Ada ramad. Eh, tira di. Setera ramad. Tua o. So, share ni at the R. Plus for parentesen. So, what ni kan yora R. Bora tabot parentesen. Okay. Okay. Bora tabort parantesan. Pasen verenkla. Hm? Ala Oke, okay. andrado. Oke. Okay. Ya yeah. Sabina Oy, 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 oy sabi na. Back na long, long, long porta ta. Yag sa rin Okay. Na, ba? Yag Okay. Yo, Precis. Nej, jag menar det. Nu? nu är det bättre. Okej. Fattar du nu, då, Sabina? Ja, jättebra. Nu ska vi gå igenom när Det är minus istället för parentesen. Om jag två A, minus parentes, 4 B, Minus 3A. Okay. När det finns minus före, kom ihåg att det finns Usynlig etta där. Usynlig etta, jag ska skriva på annan, med annan penna. Så att ni blir inte förvirrade. Det finns en Usynlig, penna där. Ay, penna. usynlig etta där. Okay. så so att Kommer ni ihåg när vi, vi har negativ 2 eh, negativ eh, multiplicerat med... Eh, vi har 2 med negativ 3. Kommer ni ihåg den? I kapitel 1, vad blir det den här? Dan wordt 2 plus 3. Den haren die erbij andere. dan wordt het plus. Oké? Okay? Ja. Dat is de principe die we gaan gebruiken. Den haren den, den här påverkar båda dem. De twee. Oké? Dus ik heb 2 als Dan heb ik 0. Zie je positive. Ba de de blir det da? Det blir negative. Er det med? Ok. Det neste, det neste. De jeg n negatif, alafatar, jeg Bihar n til negatif. Det blir ett positivt, jättebra. Katarina nu? Mm. nu kan ni förenkla, så är det 5A minus 4B. Mm. Ska vi ta en till ett till exempel? Så är vi eh, Um, so, so Harvey, pair X <coughs> <coughs> minus two e nine. Minus 3x. Vad so så vi innan? Den här påverkar de bägge två, eller hur? Så so har vi negativ och positiv, så so det blev negativ. Sen so vi har negativ och positiv, så so har vi negativ igen. Okej, okay? nu kan vi förenkla. Är mm, det enklare nu? Mm. Vi ska ta en, ett, till, ett till kanske. Så att ni kan göra det själva. Så. Ni får göra det själva. vajmay swara to minute tar sai bhi yes kata abnin min coloruras ya ger inte sayar nisayar soni for in the frogam Nah, asya. Welcome in. Oke. Oke. Ya. Yes. Oke. Okay. Nah, uh let's go, Mino. There are Aha, oke. Okay. Oke. Ah ya terus deh kabronan. Afik nih, Afik nih, I, yeah. oke, okay. deh bro, oke, okay. ya deh bro, jadi tidak ada, mau ngaharfati Så säger vi 4x där. Om det är neg negativ före den påverkar bogget de två. minus 2 x där. Precis. Och det är plus före. Det är ingen betydelse så. Precis. Så blir det 7 x minus 6. Precis. Oke, okay. segera, gue Bora. nemen.